tredjedelar ungefär. Har gjort en, som vi tycker, en massa gott genom året. Förskönad sak. På tal om ljusfestivalen som pågår just nu, så var en av de första åtgärderna som Gillet gjorde, det var att donera två parkbänkar till Skrämman för att få liksom farten på utvecklingen. Och se hur det har gått. Det blir ju fantastiskt bra. Om ni undrar vad det är för medaljer som Anna och jag har, så är det Gillets medalj. Anna är den enda kvinnan i historien som har fått Gillets medalj.
bjuda Dominik och tillsammans med min kompis Benjamin ska vi få en bjuda på ett program som vi har valt att kalla för Död och liv. När ni har tittat på det här bladet som ligger i min planeter, tycker ni att det kanske är lite konstigt att vi spelar en sångmarsch och musik som handlar om döden. Och det är inte så att vi är otroligt ledsna för att vi har fått stödet. För det är inte. Vi är tacksamma och glada för det. Men vi vill gärna bjuda på ett program som har lokal förankring till Vänersborg. Och då stöter vi på Bore Nordqvist och Birger Sjöberg. Och det är bara så. Medan orkestern håller på bra lite, tänkte jag att jag berättar lite grann om musiken och tonsättarna som ni kommer få lyssna på. Efter det spelade jag på fanfaren fortsätter jag ytterligare med marsch, men då blir det Carlo den 15 sorgmarsch som är skriven av Konrad Nordqvist och han föddes 1840 här i Vänersborg. Och hans musikkarriär började lika tidigt som den här, fast inte lika trevligt, utan han skickades ut med Västra Götalands regementets musikkår till Schleswig-Holsteinska kriget när han var 8 år gammal. Och han stötte alltså tidigt på döden, men han fick överleva och kom tillbaka till Stockholm, eller tillbaka till Sverige och sen till Stockholm där han studerade och hade sedan en jättekarriär i staden. Han blev bland annat storkyrkans organist, kapellmästare vid hovet och också direktör vid Kungliga Operan. Och hans mest kända stycke är då den här sorgmarschen som då till Karl den 15 som var kungen från både Sverige och Norge i den tiden. Sen har jag tagit med ett stycke från Göteborg där Frida André var domkyrkoorganist i Göteborg. Hon fick en tjänst 1866 och hon var Europas första domkyrkoorganist. Och det här stycket Cantilena har ett stycke som har varit väldigt viktigt för henne. Hon har bearbetat i flera gånger och det finns utgivning i tre olika varianter. Och stycket passar in i programmet inte bara för att plugga i Göteborg utan också för att ha den kontrasten mellan dyr och moll, sorg och glädje och död och liv. Ni kommer få lyssna sen. Och sen har vi med oss en låt från Birger Sjöberg som hör till staden som denna. Så det är inte mycket som jag behöver berätta om det utan bara att vi spelar den här låten Leka dödens minut som är ur en missanning Fridas bok. Och den låten har den här titeln Reflektioner efter att han sett en begravningsposition med standardografi. Och den låten skildrar då döden samt konventionen till kraven och sorgtid. Och att vi inte avslutar alldeles för sorgligt och för tråkigt får jag bjuda på en glad lite hojtel improvisation till slut. Thank you.
Thank you.
är en hel del sköna bekymmer. Vår ålderman Peter Johansson som håller på och filmar oss just nu kanske kan vara med och dela ut lite rosor och så vidare när den stunden kommer. Då och då är det Benjamin om vi vill komma fram. Oj, där har vi. Det är ett diplom. Nu ska det kastas på sig att säga. Och nu har jag inte mer än några händer. Vänersborg Södra Kilde. Tilldelar er här med musikdirektör Erik Skullmans minnesfondsstipend MDU 2021. Trumpet, Benjamin Löfgren, 10 000 kronor. Så att vi, Peter